Vi kommer bara hit då. Passa. Vi springer bara hit. Så går du upp här så dör jag som är. Blader. Jag kan röra. Jag är en sniper. Ja, det står. Du har ju fan vapen. Ja, jag tog upp en avsätt. Men det här blir ingen skott. Det är bakom dig, kan. Två skjuter. Tre. Damn. Fyra stycken. Det sprutar blod. Grej polis, dö. Han bara flög ut. Varför är du klar? Jag dog. Vi springer med FN-fart. Ja, han sa ju det. Du sa att det var AS-50. Ja, han sa fel. Jag kan göra ingen bandage kvar. Eller kan duka försvinna? Medic. Medic. Bandage wounds. Ja. Ja, det kommer en zombie. Ah, det kommer en zombie bakom oss. Oh shit. Det är en sån. Oh god. Ja, ja. Det är ju nixare. Så. Räcker du? Ja, jag räcker. Jäklar. Bandage. Men dra, vi ska dra, vi drar till helikopter och kolla om det finns något mer. Ja. Det är en yxa. Men jag tar yxa istället för hela FN-fanen. Här borta är ju fan flygplatsen. Nej. Det är en liten, för det är hangarer framme. Jag kollar upp looten också om det finns jävla night vision. Sa du? Kolla upp looten också om det finns night vision. Ja. Vad sa du? Vad sa du? Ja. Fanns det typ ingenting i helikoptern? Lite dåligt. Kommer du? Ja. Ah! Han blöder, så håll hjälp. Nej. Jag har bandage. Jag har bandage här. Men bandage har du? Jag håller på bandage här. Nu springer vi till hangaren borta. Vi tar oss. Jag har ingen mark. Va? Jag har ingen vapen. Får jag använda skugga trän? Tror inte jag, det funkar ju med alla trän här. Inte fan kör det funkar. Ja, inte idag. Ah, jag halkar. Water? Så kan ni tydligen kunna tanka bil när man kör till bredvid grejer. Ska man? Ja. Stod det på viken? Ofta. Sen ska man kunna ha ficklan på axeln. Fast då kan man bli bannad. Vad man har ficklan på axeln? Alltså du har ficklan på sin vapen i handen. Vad ska man kunna bli bannad för det? Jag vet inte. Jag vet inte, det var typ så här jag vet. Här fan var en flygplats tror jag, eller? Jag tror jag. Jo, det måste det vara. Det är lite typ var den lilla flygplatsen. Need pick up. Alltid. Är det där, vet du, det är radtorn eller? Låt vänster, nej. Det är det. Nej. Det är typ någon som bor här. Det är ett garage. Ja. Ja, kolla hur det finns i garaget. Jag springer vidare. Jag har 30 skott kvar. Hagliga här. Ofta? Nej, ingenting. Där är jag. Kom här. Spring bara. Kom inte ner i trappan. Ah. Bryt inte benen eller däcka va? Ja, bröt ben. Nej, det gjorde du inte. Nej, det gjorde jag. Jag ser radiotorn härifrån också. Har du kollat plåtskyln här då? Nej. Jag kollar här plåtskyln här. Men mekaniker där är det ju. Hitta en kniv. Det är zombies uppe ute i radiotornet. Någon lär ju vara där. Jag har varit huggad. Här ligger en AK. Ta skott då om det finns. Här ligger en massa däckor grejer. Det behöver vi inte ha. En military flashlight, dang.
Åh, en silo. Jäklar. Va? En silo, jäklar. Nej. Jag springer mot ett radiotornet. Jag kollar alla gånger. Ja, ah, jag kollar. Fan, ser ni. Bara raka skott. Ah, crap. Här är en skola också. Nej. Jo. Jävlar. Jag tror fan det har varit den jävla Watch Towers. Vi kommer ut zombies nu, då. Men nu var det uppe på övervåningen förut. Va? Liten roll. En hel? Nej, en trasig. Jag får kolla här tornet. Va? Jag saknar däck. 4 däck. Hall. En hjul. Kul att fixa den. Smoke grenade. Jag sa någonting i sig. Ingenting. Så det, oh ja. Jag hittade ju däck här borta sånt. Jag kan försöka lägga på lite grejer. Eller skitsamma. Eller ska vi laga det? Mm. Nah, det är skit i. En uras? Ural. Va? Du sa att det var en ural. Uras? Du sa ural. Vad säger du? Här framme springer en snöve. Ja, in i skolan. Den, ja, ja. Va? Fråga friendly. Ja, jag vill se i skolan. Hjälp, jag vill jaga. Var är du egentligen? Spring in i hangaren och kolla. Det finns ingenting. Ingenting. Nej. Smoke grenade. Du låg en AK i hangaren. Så tar ni en läcklig AK. Men den är inga skott. Ändå. Jag hittar skott. Fråga om han vill teama. Jag ska inte fråga om han ska teama upp. Det där är från. Jag kollar efter jakt och flygtornen. Jag har kollat det, fast ingenting heller. Okej. Liten by här ju. Ja. Nej, bakom heter det. Det är flygtornet. Jag är ett av husen där. Hoppa ner på 13 FS igen. Ja. Ah. Han är inne i skolan, ja, nu är han sådana. En sån du springer dit kanske han skjuterade, jag vet inte. Han kanske är en bandito. Ja, det vet man inte. Fan, finns det ingen loot i husen? Ja, en del finns det ju. Han blir lurad. Det är ju zombie. Men blocka inte zombiejävel. Så var det du? Jävla Kina, Kina, Kina hus. Hur ser det ut? Det är huset som är längst bort. Alla hus är likadant, men så fika inte jag. Jag springer till det som är längst åt vänster. Jag är uppe på ett hustak. Hur mycket som helst. Åh, jag hittar makarol. Ja, det ligger en massa skott i huset här borta. Det är dumt massa. Det var så att det är två med då. Kompass. Det får du fan säga, gör du det? En makarol med ett man. Säger du? Det får du fan säga, gör du det? Känner jag laggig så mycket? Liten kikare. Spring in i skolan eller någonting. Ja, spring in i skolan. Faktiskt i skolan. Ja, jag är på väg in nu. Är det en medic här? Va? Jag kan bra upp igen dig. Jag dog. Det kan jag. Vart är du? Jag vet inte. Åh, det var det där. Måste han sköt ner dig? Han var tog tag i mig till.
Den såg mig för ett tag med kasta in i väggen. Va? Ja. Ah, jag kommer dö, Ica. Jag har verkligen brutit benet. Jag vet inte ens vart du är. Hörde du någon som sköt? Ja, men vart fan då liksom? Hur såg husen ut? Var det så här små med glasrutor överallt typ? Ja. Hörde du något? Nej. Jag kan titta gå. Jag hör dig. Jag har inga skott kvar. De springer bara, aaaah! Upp på övervåningen. Jag kan inte gå, jag bryter benen. Jag har ju mer morfin. Jag ger dig morfin. Jag är helt jävla trasig. Hur fan kan du dö? Vet du när han tog tag i mig? Det kommer 100 zombier. Han tar tag i mig och kastar in i väggen. Springer sig ifrån. Sätt sig ner. Han springer. Fan, men det laggar. Jag har 30 FPS. Jaja. Och 10. Den här patchen förstörde allting. Har du kollat skolan? Nej, jag sprang bara in dit så du sprang därifrån. Men du drar och kollar skolan. Ska vi göra det? Var är du där? Jag är bakom dig. Alltså, jag laggar så jävla mycket. Jag springer. Det här är skolan. Nej, det är inte skolan. Det här är skolan. Nej, det är den här bakom. Här. Ja, där är skolan. Jag hoppas man har bloodbag där. Vad fan ska det finnas bloodbag i skolan? Här är ju en liten sitta någonting. Finns det typ ingenting här inne? Finns ingenting där? Åh, oh god. En ärlig packer uppe. Ta den. Take. Åh, shit, det är en massa zombies där. Kom igen. Åh. Va? Makaromark, va? Dör du? Nej, det är fullt av zombies överallt. Men gå upp på övervåningen, det finns makaromark där. Det är svårt att gå runt där, det laggas inte. Här ligger någonting, hoppas det är gill. Camera clothing, yeah! Det är ingenting på övervåningen. Utanför, ja. Ute på högra sidan typ. Blir vänster om man hänger ifrån. Jag har blockat här ute. Ow! God! Övervåning, Sarsson. Det är fan mitt i våningen. Jag visste övervåning. Nej, övervåning högst upp. Alla övervåningar. Över marken. What the fuck? Ingen makromaj. Jag ska. Så jag har typ inga skott kvar. Jag har 3 skott. Jag har inga. Jag har 16. Take bandage. Yeah. Jag är på längst ner nu. Vet du fan, hur ska vi nu? Jag vet inte. Hör du kartan? Det är ingenting. Man måste vara bort ifrån lagg för mycket. Jag går ner till din ordning, så drar ut på baksidan. Vi springer till vipet. 20. Ja, 50. 25. Kolla bak så har jag 12. Någonting med husen, ja. Jag tycker fan det laggar hus. Om du kollar bak då, då laggar det alls mycket. Ja, det gör det. Jag har typ 37 där. Och då fan har jag 50 typ. Riktigt. Fattar fan inte.
Vad är det här för stort jävla hus? Jag vet inte, det är dit vi ska. Jävla slott? Ja, det kan det finnas bitliga vapen. Det kan vara mer. Jag är 2 skott. Okej. Men han är 16, gud. Jag springer här lodishuset. Det finns inga små typ. Finns typ aldrig någonting. Det ser ut som ett sönderbränt slott typ. Ja, crackhouse. Kan det också vara. Jag tror inte att det finns någonting här inne. Varför inte? Det är inte finnas något. Kom hit bara. Jag kollar övervåningen då. Va? Kollar övervåningen. Skyndar du att det kommer en massa zombies? Vill du nog så fort jag kan? Ingenting. Det är en zombie där inne. Det är en springer. Nej. Joho, min gröna skjorta är inne. Han är i trappan. My god! My god! Kom. Vill du röra bort dem i skogen? Okej. Okay. De måste ha kött. Måste ha kött. Jag har blod. Mat. Blod! Food. Jag måste ha karta här. Jag har kompass. Jag springer mot norr nu. Det är en by här framme. Åh, shit, det kommer att lagga satan. Jag har inte upp käften. Ja, det kan du köra med 10 FPS då. Nej. Nej, just det. Fan, jag måste ha skott. Vart är du där? Jag kommer. Vi skiter i den här byn för du är typ bara ett jävla småhus. Ha, cool. Sjölde, vad är du? Här, på vägen bakom dig. Två markerade skott är en i huset. Eller mark. Det kom in två zombies ut. Jo, jag vet. Jag har 2 skott kvar bara. Ah, det är det. Man dör, smackar vår skott igen. Dödade du dem i huset då? Nej, jag dödade dem inte. Ah, shit, jag tror inte de gillar mig. Det är du som är här, det är du. Ja, in höger där i huset finns ett skott. 2 stycken nere våning, 1 övervåning. Vi drar till vänster sen, för där borta finns det så här typ militärhus. Unshear. Unshear. Vad är du då? That is unshear. Var är du då? Jag kommer. Jag trodde du var fine. Jag springer till vänster nu. Nej. Men där borta är en massa baracker. En sån jävla main-vapen.
Det är det som att flåsa som fan i huset. Jaha. Fan, han gick bara förbi mig. Ja, han springer efter mig istället. Schysst. Kan man ta AKM istället för fan? Fan låter som fan. Det låter som typ en M107. Jaha. Var är du? Är du bakom mig? Ja. Och du ser här rakt fram, det finns en massa historier där. Jag har 20 FPS Williams. Det är någonting som har blivit fel. Det är ju patchjävel som har fuckat ur allting. Du måste alltså vara beta-patchen. Ja, beta-patchen är days-patchen, för det är fortfarande 1.7.2.6 på det där. Är det? Nej, alltså beta-patchen, eller days-patchen är inte till det här. Vänta, då måste det vara beta-patchen som fuckar ur någonting. Ja. Den här är Lingo ju. Exakt. Det är en helt annan grej. Det kan bli bra om man patchar upp till det också. Ja, det fanns typ inga större som har. Fanns det någon som hade? Så det här är en flygplan. Vi drar in här ett höger, för här finns en massa läge, eller förrätt. Racerbanan? Ingen var racerbanan. Åh, oh, nej! Satan i helvete. Helvete var zombies. Jag lovar, jag kommer inte hitta något vapen heller. Häng då i taget, tror jag. Han lever någon själv. NKM! Det är miljoner av zombies, Charlie. Hjälp mig! Rädda mig! Fan tur att man hittar en AKM. Jaha. Här ligger en 10-14. Ah! Shit, det är samma sak här. Vad ser du? Här ligger en AK-74. Men Charlie, har du mycket skott eller? Jag får mig. Jaha, okej. Okay. Då kan jag ta AK-74 istället. Jag tror jag skjuter slut av skott igen på framme. Min näsa står slå på mig ena vägg. Det är zombie som fan. No kidding. Hallå, det är hur mycket zombies som helst. Jag vet inte vad jag har med. Jävla hora. Nu! Jag står här inne. Titta, blockan. Varför laggar jag så mycket för? Det fan vet jag. Det fan är bara AK. AK-74. Åh god, vad är det inne? Har du kollat alla andra eller? Ja. Oh shit. Ow! Shit, det är 100 zombies. Vi springer ifrån! Run! Kom hit. Vad är det svart du är? Jag står här. Där står jag. Spring emot. Vad fan du? Spring emot. Charlie, vi drar hitåt, jag håller i tankarna. Ja, jag vet. Jag springer dit så länge. Jag vill ta fint. Jag vill inte slösa skott. Ja, nu har jag slösa massa skott. Helt inne onödan. Spray! Jag ska fixa gasen. Följa upp den.
Och elda upp den. Ja. Racerack Nila Medic. Är du efter mig eller? Ja. Ja. Jag försöker, men du laggar så mycket. Jag kan 17 FPS här. 17. Ja. Tror du bättre om man inte windowar? Nej, ah, tveksamt. Hur kör man window? Gå in i menyn så allt enter. Nu. Feels like a trap to me. Nah. Nej, jag är 18 nu i alla fall. Eller 20. I'm banting Chernobyl. Det står en snubbe här, tror jag. Det hör du. Ja, det är en vanlig lingutnubbe här ju. Ofta? Ja, han stod ju och kollade. Han blev jag och något zombies. Help him. Va? Du får hjälpa han. Jag tar det med. Jag tänkte han gillar mig. Kommer du upp hit också, tror jag? Jag är på väg. Han springer iväg, han springer bortåt. Kanske ska döda. Det är han. Ska jag skjuta han eller? Fråga om han vill. Nej, han skjuter inte på oss, han säger inget skott någonting. Helst vet inte. Han springer runt det fula. Jag vet. Försök döda mig. Håller han på med? Och ta skjut mot den. Han blöder också. Fick jag råka skjuta? Hur är det? Vad sköt han för? Alltså shit, alltså det går inte att köra, det laggar för mycket. Vi går bara upp här så springer vi inte. Va? Vi går bara upp här på trappan och springer inte där uppe. Han har en MP5 i ST6, sa han. Det här är fan ospelbar detta. Men ta ett på varje low eller någonting, det fan inte jag och du har gjort. Du har inte gjort någonting. Du har säkert på varje high som du hade förut. Fast inte som min där. Ja. Ta bara ett på varje low så kan det funka. Det ser inte spela någon roll. Det är zombies här uppe. Va? Vad gör ni här inne? Det är fan inte jag. Kavra mig. Säkert. Det är zombie här. Ta bara en timma. Så allting är väldigt low. Så det är som en kommer. Hallå? Funkar det bättre nu? Ja, men nu pixlar du så inget helvete. Ja, men fan, det är bra om det är lagfritt. Fan, jag måste dricka. Jag snackar ju. Jag ser. Så du vet här borta. Och du vet det höger nästa stället. Som finns what are you doing? Här borta finns det ett militär grej. Militär ställe. Här borta. Okej. Okay. Så det var här borta en annan när vi ska slå till mig bara. Hey, friendly. Han satt i busken och gömde sig. Han är som skott. Här är jag, one team man. Han kan inte skriva ja. Jag åker mig i väskan.
står en rotor i hans väska. Alltså jag har åka med i väggen. Nej, det står rotor i hans väska, erkänn. Är det gammal? Jag är inne i huset, bortåt, vänster eller höger. Men det kan bli fan team nu. Va? Här ligger Macron och Mark. Vi är team nu. Jag har inte team med honom, han är äcklig. Han är fan snäll. Han är inte fem. Och jag kan skjuta. Han blev dit, vad fan gjorde han? Men fan, vi teamar med dina teamkiller. Jag är i huset längst framme. Inte det som är baracken. Det andra finns det till. Finns det mer baracker framme också? Här fanns fan ingenting. Nu. I need food. Men jag har mat, ska du ha mat? Ja, droppar i min väska då. Vi kan. Jag droppar i din väska. Droppar i min väska. Vad ska jag? Så. Jag tror jag kommer. Ja. Han står kvar snett på dig. Gör han? Varför går han snett för? Han kanske frågar om du behövde blod. Jaha. Det kan vi ner på 5000 i blod, måste jag. Båda så. Jag är på 9. Jag måste skriva Linger with White. White. Ja, jag rekordar sen vi började spela. Vad gör du med här då? Va? Måste ha foods. Vi har väl fan inte ett nötare kniv. Vi kan inte skära av matches. Jag har kniv. Har du matches då? Jag har ingen matches. Jag är yxa. Jaha, det hjälper vi inte till alldeles mycket utan matches. Vad är det här för något ställe? Va? Här ligger en AKM. Har du det där så? Ja, det har jag. Här ligger ett mager. Jag kan ta upp det så att den behöver springa. Han är en Ozzle Pack. M9 Painkillers. Jag kommer därifrån. Han är bara sann. Fan, det är så white. Nu ligger din väska. Det finns bara en ut här och så bara, yeah. Jag har sett en zombie som har klättrat här, ja, man kan fan gå upp här. Två mag. Kolla honom, två mag. Ja, 45. Det står en zombie här. Jag vet inte, white då. Det var sniper. Vi fortsätter springa norr, så kanske vi kommer till största flygplatsen. Jag kan teama upp med white. Ja, det var snart. Vad ska jag med? Va? Fan, står du på skylten för man kan kolla på en kartort man är? Victorin. Victorin? Här har en kyckling om vi hittar matches, så kan vi ju grilla lite. Då hade vi knivet. Det är också fan. Ja, jag tror det. Ja, då. Det är också kniv och yxa. Eller om vi hittar supermarken och sånt där.
Här är något stort, eller hur ser det här? Ja, jag ser det. Jo, jag tror det är supermarket. Inte säkert dock. Det här fan, det är fängelse. Det är en massa hagelskott och rött. Var det du egentligen? Spänga in i hela fängelsen då. Jag hör någon jävla som får panik utanför. Jag måste snacka med White. Vad måste jag snacka med White för? Du måste. Nej, jag ska skriva ett skit. Jag måste skriva hello White. Jag ska skriva bye bye White, utan jag. Skriv han är vår bästa spelare. I are best player. Vart är ni egentligen? Nej, jag är White. Peter White. Ja, ah, stå på mitt väg typ, och spraya mig en femma. Det är makar och skott överallt. Jag spelar inte makar om pistol whippar. En cola. Måste vi hitta mat? Ja. Pjöd på vägen snart. Makar och skott. Var är ni då? Ja, där är. Här ligger kniv. Jag tror inte riktigt White, annars ska jag spraya en P5. Var är du? Jag kom bakom. Ja, där då. Alltså, vad fan ser supermarken ut? Den ser vanlig ut. Jo, det gör. Oh, crossfire. Fan. Vi behöver fan loot. En däck ligger i huset bara. Och en fuel cap tank. Här ligger en Winchester. Nej. Jo, hör du? Får de här skaren då? Va? Får de White skaren då? För ja, vi har ju vapen. Kan du ha mig? Ja. Kristoffer säger Win, sen Chester med C. Ja. Den hade 3 maj, tror jag. Han skulle ta den i väska. Säg till vad han skriver, för jag springer dit och tar den i väskan. Vad skulle jag kunna ta den? Trots hade jag. 3. Då kan jag ta den istället för att åka hemma. Ja, jag har den i min väska. Ja. Det är bara att ta den. Åh, gud. Det är så här. Så. Ska jag försöka hitta bildelar, så? Det låg ju i däcken i fuel tank där inne. I ett av husen. Alltså varför ska vi bilda det? Vi har inte riktigt en bit vi kan fixa. Var det White Vane? Bakom dig, kom. Ja, ser du.
Men de har skott kvar till MP5. Shit, vad svårt att skjuta någonting. Tror det. Ja då. Här uppe ligger ju mer militär grej. Här ska jag komma och se ett officershus också. Det är ju lågande vapen tror jag. Det är rätt mycket skott. Vad är det där? Ja, jävla konstigt de finns ut. En person skott. Det kan jag inte använda. Spring ni in i officershuset? Kan inte han åka rätt så här inne? Ja, det kommer snart. Jag sitter bredvid. Jag tar dem, du. Spring in i officershuset. Är du vart White där? Han är inne i officershuset. Okej. Jag tror han är inne i alla fall. Jag går in i kameran. Jag också är inne nu, men jag hittar han. Han kanske gömmer sig. Jag kollar in i väskan ett avskott. Ja. Så. Här är ett övervakt. Och jag är en massa zombies. Ow! Ska man ändå polis igen? Det är fan ett eldpass i skogen. Nej. Det är ett eldpass här. Det är asmycket skott här uppe. Det är AK-skott. Ett och ett sätt är AKM. Alltså vet jag fan vad vi ska. Är du kikare? Ja, har jag. Jag vet inte om vi ska springa rakt fram ditåt. Nej, såg du ut Sverige där. Det är ju ett hus, det är en massa hus där borta. Ja, rakt fram. Ja. Kalamar. Hur med dig? Jaha. Alltså jag vet inte fan, vi springer någonstans då. Kalamar, då ligger vi någonstans typ så eller... Jag tror du kan... Han har White lite till efter den. Va? Lite till efter den. Vart är han? Vi sprang vänstra på väg. Va? Kan... Fan. Jag vet inte ens vart ni är. Asfaltvägen, vi springer längs den. Ja, ah, okej. Okay. Och sen mot kyrkan på den sidan som ni ser. Ja, ah, jag kommer. Just det, för det finns en kyrka högst upp i ett berg, där finns det någon som hittar en medical tent där. Jäklar. Har du kompass? Ja. Oh. Vad springer du då? Vi springer is. Ja, ah, jag tror jag kommer. Vad fan tror jag? Vi får på passfaltväg springer du. Ja, ah, ser du. Vi måste ju följa med lokalinvånarna. De kan det här. Ja, White kan jag göra. Japp. Så att vi inte skulle teama upp med. Nej.
Jag tyckte vi skulle döda han, ja. Inte fan vet jag. Wow. Ah, shit, att däcka. Gjorde du? Ja. Nej, jag kommer dö! Nej. Jo. Döda alltså. Sonny. Nej, White, rädda mig. Alltså jag räddar alltid inte. Jag vet inte vart du är. Har du bandage? Jag står bredvid dig. Jag vet inte vad han... Han ger mig bandage, det gör jag. Han där. Bandage, tror jag. Jäklar. Hur mycket har du kvar på att mäta då? Ja, den är slut nu. Okej. Damn. Mycket blod har du. Jag har 2 stycken matgrejer om du ska ha det. De ligger i min väska. Då får jag i alla fall 400. Har du tagit den? Ja. Du måste ju fan göra matches. Just det, jag känner igen det. Det här har jag varit förut. Man tog mig den bättre på här. Bättre? Ja, han tog den förra dagen vi tar mig tag i mig och kastade mig i väggen. Vad fan? Vad fan du är förkant. Vad är det som buggar? Jag tog tag i mig och kastade mig i väggen. Vad fan? Du berättar benet. Aha. Fan, det klockan egentligen. 00:49. Ja, det är inte så mycket. Jag har snart bytt hål i sin rekord. Ja. Har du räknat något? Nej, jag har inte gjort det. Han har säkert kartor eller GPS med den snubben. Kanske. Tänk om han har matches. Ja, men jag har inte sett någon djur än. Vad är fan en hörna i stan? Ja, en hörna, det är ju bara 800 kött. Det är fan bättre än inget. Vi kan säga att vi är nedsmittrade. Kanske. Är det en fiskebåt som har höger? Hur många zombies har du då? 110. Det är en fiskebåt som har höger. Upp i 30. Jag ligger fan först på Sörn. Fan, White inte snabbt lite än. Nej, men kolla, det är en båt åt höger. Är den vart då? Nej, exakt, det är ute i vattnet. Du ser att den står runt. Ja, där är fan. Säg till White. Va? Säg till White att vi har en båt här. Att det lever trasig, den är buggig bara när man har sett det. Det är något ställe för det som att skjuta. Måste vi få ut ett Sörn och vara in igen. Skit i båten, vad ska vi den till? Han bara skjuter snorken. Fan, rädd han är. Jaha. Det som man ska inte logga ut om man är rädd också. Då kan man däcka när man startar upp. Det här rör fram är också med så här, med ett tätt. Mongo. Det är Mongo. Ja, vi är vid Mongo. Vi är fan vid Mongo. Det är militärt hus åt höger. Men ta pinkel du. Har jag gjort det? Nu tar vi det då. Kör snabbare. Här ligger mat. We need medical tent. Eller medical chopper. En klocka. Nej.
Jag drar nog fan in och lootar lite med den här tältgrejen. Det huset. Ja. Ja, White också. Han drar också hit, tror jag. Han kommer också hit. Tror jag. Ingen skol. Nej, det är ett fikant hus. Mm, jag såg det. Han bara inte blir slagen nu kommer däcka. Du får hålla dig nära. Ja. Nej. Granat. Det är bra om att loota hjälp där först. Jag sa att en sån är svår. Det kommer vara mer och mer. Kolla! Shit! Bruta! White. White är en absolut beast, han är ju bakom oss, stängd i huvudet. Jag har 3 AKM-magnar om det behövs. Det låter som att han har AKM också. Ja. Så ja. Bandage. Ah! Jag tog den. Det där var zombie. Det kommer, jag skjuter bara den här. Okej, ni, 2 stycken. Trenching tool, yeah. Vad fan är det här? Tänk du? Ja. Det är hur många som helst. Vad fan, du spawnar upp nya? Det springer bara någonting. Ja, det springer. Ah. Vad fan? Spring bara. Ska du springa då? Det fan vet jag. Det finns White. Vi lämnar fan Mongo. Ja, vi lämnar fan Mongo. Mongo är kass. Det är 1900 i blod, ja. Va? 1900? 3900. Alltså 1900, va? Vi måste ha medical gear. Ja, men nu har inte vi någon medical grej. Och typ skott behöver jag också. Jag har ju en AK med 3 mag i väskan. Ja, men jag har makro. 5 mag. Jag vet inte vart vi ska, det känns som att vi springer tillbaka. Men vi ser till båten till, kanske. Nej. Båten åt höger. Asså? Det är här vi var förut, Ali. Sen spänner vi tillbaka till silen där borta. Aha. Jag vet inte riktigt vad fan vi är på väg. Är du så skjut här? Nej. Var det någon som sköt? Jag vet inte. Det lät ju som det. Gör det ingenting? Jag tittar. Vad är det här riktigt? Yuri Born. Seems legit. Det seems legit att vi tänker på White här. White, ja. Mm. White är legit player. Yep. And you a bad person. Yes, vad är gud engelska? Jag måste ta två snart, det är sjukt spännande.
Jag tror att jag inte sprang här, det skulle fan spela ut i en cirkel. Ja. Det fan var det värsta. Jaha. Det borde finnas en sjukhus med den här banan. Vi springer åt salt nu. Fast. Ja. Who killed Tom? Who killed Tom? Vad hittade den 19 zombies? Det är jag. Alltså sexy body? Militärtält låg till höger. Militärtält? Nej, militärhus. Fanns vi en hit? Drank. Jag har det, jag måste göra drank. Vart är ni nu? En jävla hus. White sprang ut, sorry. Ja. Han är ju ett annat hus, vad känns det? Jag är också ut. Han blir slagen. We need medical. Är det någon supermarkt här? Nej, det är ingen supermarkt. Vad är det här från? Det är så fult random hus. Det här skolan är ju. Jag tror inte det finns något i det huset, jag är inte säker dock. What's up? Det är... Vad fan var det där? Bara, what's up? Du har en massa supermark. Banjo de Lingro. Lingor, något sånt där. Nej, det finns ingenting i det. Det är en bank. Så du springer i backen. Va? Det finns bandage jävla hagelskott. Och makarov. Oh. Där är han. Något zombie. Vart tog White väg? Jag vet inte. Så du tar bort White. Så står White här. Vad skill var han? Ja, det var oops. Det är ingen mat. Om, vet du, det är hagelskott va? Det är helt flygtorn igen. Ja, det här var förut va? Ja. Du försöker fixa bilen, jag är däck. Ja, men vi var ju hur mycket däck som helst till. Om det fanns en till däck här borta och sen fuel tank. Ja, det var ju fortfarande typ två däck till eller någonting. Ja, det är lätt att hitta. Nej. Vart fan är White liksom? Han är på tak där, skolan. White är uppe i skolan. Tjö. Här har du. Det är nog en flygtorn, Rika, eller hur? Ja, jag är inne i flygtornet. Tjö. Vill du ha camera clothing, eller? Va? Nej. Men skit, jag tar med dig i väskan. Jag har fyra mighty, vet du, A7. Klar. Jag vet inte fan riktigt vart vi ska. Fan, jag måste sätta mig på toa, blir vi. Ja, så jag är inne nu. Inne var? Ja, jag kom hit igen. Jag var... ja. Nej, fan, däcka igen. Vad hände med mig? Va, tror du? Jag däckar igen. Du käkar? Ja. Nej. Kom där, jag kom där. Kom där, jag dör, jag dör. Ja, det vet inte. Fan är White man då? Jag vet inte. Alltså, zombien är för bra på det här spelet. Fan, det kan man väl stå och bli slagen inte fan 4 timmar, jag bara hump, tutt, din. Så inte har man ett slag, bara hump, ja, ja. Jag hade 3 000, han såg till mig att däcka. Det här massa flyger, ja, där ligger det död. Jag är en ginger.
Ja. Är en ginger. Ja, det är en ginger. Det finns ett däck där inne, i någonstans, i någon garage där. Finns det? Jag har försökt fixa bilen. Jag har 6 i humanity. Har du 6 i humanity? Ja. Cool. Har du snackat med YT? Jag har inte sett sånt här. Galet. Då ska vi uppfylla ett båthus eller? Så var det lilla garaget till väster tror jag. Ja, kolla i plåthusen, det var ingenting här. Okej. Okay. Pass då. Vad är det man har? 2 däck? En liter däck? Nej, jag ska kolla. Okej. En jerry kan här och sen... Han tar också. Man behöver lite tankar vid. Ja, däck, fuel tank och sen windscreen ligger här. Var står bilen då? Den står där mellan hangarna. Mellan hangarna? Ja. I mitten av båda två? Ja. G17. Måste rita där. Gick den att starta eller? Nej. Det var det med inte. Ja. Nej, not sure. Sure. Kör. Vad fan har White har ju egentligen? Han bara dumpar oss. Ja, det är Jeep. Jag tror du, det sa ju fan rad för. Han White was killed. Oh, damn. Alltså vad fan? Ska slagen igen? 11 000. Rena. Sen blöd jag som satan. Sista bandage. Ja. Ah. Jag springer inte andra grejer. Jag behöver 2 däck till. Det är inte scrap metal. Hur mycket plats tar en fuel tank? Jag har ingen aning. Kanske. Fuel tank har fan inte 7 plats. Kan jag ta den? Vad sa han? Det är inte tufft mer än en motor. En motor tar 10? 6. Jaha. Däck tog också 6. Ja, alltid tar till 6. En fuel tank tog 5, tror jag. En 4. Jäklar. Ja, något sånt här. Det var ett fan. Alltid du dör så. Ja, vad fan. Jag bara springer lunar. Ja. Så. Ett garage. Hitta 2 däck. Hitta ett däck.
Hur mycket tog däck egentligen? 6. Ja. Jag tänker upp det nu, ska komma mot oss. Det här blir jobbigt. Han är full. Jäklar. Frågan är vart jag ska. Frågan är hur jag ska hitta dig så. Frågan är vart White dog. Har du snackat i game? Han dog ju. Dog han? Ja. Aha. Visste inte jag. Det är bara kolla när du klickar på i. Där ser du White. Ända. Rickard, 3 devs. Mm. Nobjär. Det är White Cops, sir. Jag vet inte. Det blir några zombies, jag kan inte hålla. Nej, det är inte. Han bara dissels. Ja, han dog ju. För att vi lämnade. Och vi lämnade, det var han som sprang iväg och gömde sig någonstans. Fan, jag tänkte att jag skulle hitta 2 däck. Jag har 1 däck. Hur ska du hitta mig då? Nej, jag vet inte. Jag löser dig. Du var vid Mongo, eller vad fan var du? Det var någonstans vid Mongo i alla fall. Jag ser en skylt där, vad det står, vad den heter. Eller Villon. Camping tent, dig. Jäklar. Dra dig hit då. Nej. Jag vet inte. Jävla zombie. Det finns ingenting med blå dörrar. Det är en jävla zombie. Det är inte det är någon död här någonstans. Här ligger White död. Nej. Nej. Jo. Vad har jag? 2 av. Jag hittar en bensinmack. Han hade fan en kart. Nej. Jo. Vad är M9? Jäklar. Väldigt rustad. Ja, vad? Jag har också vinnat stan nu. Det kan vara Mongo. En Lidi. Va? Eller Siri. Riddy. Lida. Kolla vart Lida är. Jag får mina zombies som opererar mig. En stor jävla stad. Vad sa du att det heter? Lida? Ja, Lida. Lida.
Jag säger på att det inte lida. Ja. En idé. Hitta ett till däck. Inte 10 då? Va? Inte 10 då? Nej. Jag lida, alltså jag hittar inget som heter lida. Det är så stort jävla öppet fält på den. Det finns en heter Villa Altana. Nej. Villa, det var så jävla... Vidora. Jag hittar inte som heter Villa. Det finns inte som heter Villa, tror jag. Villa? Lida? Ja, Lida, jag menar. Det är bredvid vattnet. Prison. Det finns hamn och grejer. Ja, så heter det Lida. Ja, L-I-D-A. Medlina. Nej, L-I-D-A. Hittar du en smågod på kartan? Ja. Var är den här då? Palida. Ja, Palida. Det är där. Det är jag rätt nära. Är det? Ja. Vart ska man springa om man står på handen då? Om du går på grusvägen kan du gå där. Bort från stan, går den i grusväg. Jag vet inte, jag är mitt i skogen. Ja, men du ska kunna springa på en grusväg så kommer du till ett fält eller picka vass eller sånt där. Jag ska se en grusväg nu. Följ bara den då om du ser den. Den är typ åt vänster om man kollar mot havet. Eller är det inte alls? Men följ bara vattnet på höger sida där. Du har vattnet på höger sida. Ja. Och sen kommer du se vänster, då är du vid Mongo. Är du. Sen när du kommer till en bro där. Ja, han ser en grusväg. Eller så kan jag komma och hämta dig, för jag satt ut en markering bara 1100. Du hade väl 2 däck va? Ja. Då kan jag ju gärna springa till dig. Ta med en AK eller något. Jag har inte plats med massa grejer i inventoren. Jag vill trots att det är G19. Eller vad? Ja, då kommer jag mot dig ändå nu då. Jag ser ett så stort fyrkant hus nu. Cool liksom. Är jag i närheten då? Fan klar, vi får läns. Vi har ett tomt sen. Jag hittar typ en stad nu. Ett stort fyrkantigt hus har du. Oh. Ja. Ja, där, okej. Spring på en asfaltväg som går åt vänster då. Eller höger. Det ska vara en bensinstation där också, eller? Eller? Nej, jag ser inte. Det är mycket skog här. Det är en jävla skylt här. Kolla bara vad det står på. Ja. Mongo, det är många inne. Vänta då. Nu kommer jag upp mot Mongo. Det är bara 760.
Vi har fan en ras sen. Japp, här ligger till dig. Ofta? Japp. Ska jag följa en stor asfaltväg eller ska jag över bro eller? Nej, gå inte över bro, följ asfaltvägen. Vi har springer på den nu. Jag är där vi dog förut. Vi blev attackerade förut. Attackerade? Lämna Mongo. Jaha. Jag är typ vid bron snart. Vid bron? Ja, där man gräver vatten. Du sa att min skulle höra dig. Men jag är för fan på asfaltväg mot bron här. Jaha. Vi går in asfaltväg mot bron igen, sen finns det inte en grusväg och sånt här. Korsning på grusväg. Ja. En T-korsning här. Jag har inte allt med den här bron, men okej. Jag ser bron gärna. Var fan ska jag då? Vänta, spring bara in vet du dig. Vänta. Ja, det är jag. Vad zombies är efter dig. Jag vet. Den här och sånt. Spring hit då. Got them. Så. Ska jag bara sätta en wave på det stället. Springer fel. Hur fan ska jag kunna springa fel? Det måste vara Elviljon som stället har vi. Ja, jag sa ju Elviljon. Nu ska jag bara springa vart fan det springer. Ja. Är han avslunt väl? Nej. Hur långt här? 500? 200. Ja, nu ser jag. Så du bara springer till bilen sen på däcken så åker vi iväg. Banken. Bankjävel. Jag vet inte riktigt vart vi ska åka sen. Visst är tanken.
Avspringer en gubbe där bakom igen. Så jävla mycket zombies. Oh. Jag måste ladda. Ah. Ah, jag har ett bäst aim. Jag har det. Det fanns ju en sjätte. Nej. Vi kan bli nedskjutna där. Va? Jag tror att det är svårt att laga det. Ja. Jag hade inte däck i bilen. Jag har inte in däck i bilen. Oops. Jag faller in i bilen, eller bilen, för fan. Jag vet. Lagar du nu? Ska jag åka till Kalamar då? Ja. Och ska jobba sig. Ska gå och slagga. Ja, vart fan ska vi gömma oss? Jag åker ut i skogen någonstans. Kör då. Du kör. Du kör. Du. Du. Men det är inte en sak man ska. Vet inte jag heller. Du är kaka. Tanken är. Är det en tank där? Där är fan. Åt höger kanske. Ja. Vad tankar nu? Gör du? Ja, fan vad bra att man kan tanka så här. Lite weird, det är bra ju. Jag trodde fan inte det skulle gå. Bra sopp date, man. Är det full tanka? Ja. Dang. Fan för däcken trasen. Va? Tar du däcken gul orange för? Inte fan inte jag.